Hej alla glada där ute. Som ni kanske hör så är jag förkyld som självaste fan, och jag hade tänkt vänta tills jag blev frisk till att jag klart min nya topp 10-lista. Men då fick jag en snille blixt i mitt febriga lilla huvud. Vilka spel bör man spela när man är sjuk? Vilka spel kan lysa upp din gråa tillvaro då du hostar och snarvlar under filten i soffan? Det ska jag säga er. Här är mitt topp 5 spel att spela när man är sjuk. Oh Jesus fuck. The Adventures of Lolo. Jag måste bara börja med att säga att du inte bör spela det här spelet om du har feber, för det kräver en del hjärnverksamhet. Och vi vet alla att hjärnverksamheten rör sig ungefär lika snabbt som en senil snigel om man har feber. Men är du bara snuvig och jävlig så är det här perfekt. Det enkla spelsättet och den glada musiken kommer att lyfta dig ur sjukdomens skuggor och sätta ett leende på dina läppar. Tills du fastnar i alla fall. Målet med spelet är rätt lätt. Du spelar som Lolo och din uppgift är att rädda prinsessan Lala. Lolo Lala. Lala Lolo. Du gör detta genom att ta dig igenom de olika rummen i slottet. Samla alla hjärtan, utnatt dig och ta sedan pärlan i kistan. Bada bing bada boom. Moving on. Dr. Mario. Varför Dr. Mario? Det hörde ju i namnet. Trust me, he's a doctor. Plus att musiken är ju faktiskt kick-ass. Kirby, och med Kirby menar jag valfritt Kirby-spel. Alla titlar, ifrån NES-spelen till spelen på Wii, förutom Kirby Air Ride. Håll dig borta från Kirby Air Ride om du är sjuk. Trust me. Men alla de andra går bra. Personligen brukar jag välja Kirby's Epic Yarn på Wii. Spelet har en otroligt lätt inlärningskurva och spelet i allmänhet är väldigt lätt, vilket gör det perfekt för din febriga hjärna. En till anledning är hur otroligt gulliga dessa spel är. Och att plöja sig genom banor med namn som Ice Cream Island, The Sweets Park, Rainbow Falls och Blub Blub Ocean kan vara precis vad man behöver för att friskna till. Kirby! Aiko, Iko, whatever. Du är som en varm vårvind som blåser genom min förkylda kropp. Va? Vem fan skriver det här? Iko, den spirituella föregångaren till mästerverket Shadow of the Colossus. Om du har spelat det här spelet så vet du precis vad jag menar. Ibland behöver man bara lite mysig atmosfär då man är sjuk. Och Iko är så fullproppat med dunkel mystik och mysig atmosfär att Tim Burton sover med en kopia av spelet under kudden. Jag har inte tänkt gå in speciellt mycket på storyn i spelet, för det finns inte så mycket att säga egentligen. Och jag skulle inte göra det rättvisa heller. Om du inte har spelat denna legend, gör dig då en tjänst och far och köp en kopia. Sjuk eller frisk. Gör det bara. Du kan tacka mig sen. Jag hade riktigt svårt att bestämma mig om jag skulle placera Animal Crossing eller Harvest Moon som nummer ett. Men till slut valde jag Harvest Moon, för det har jag spelat mest och... jag vet inte, jag gillar Harvest Moon. Okej. Det som gör det här spelet perfekt och du är sjuk är att du behöver egentligen inte göra någonting. Eller så kan du göra vad du vill. Utforska, ta hand om korna, mata grisarna, ragga på brudar, springa runt i cirklar. Eller min personliga favorit, gå och fiska. Vilket av Harvest Moon-spelen rekommenderar jag? Tja, ta din egen favorit. Det är alla bra, så du kan inte direkt faila på den biten. Men personligen så föredrar jag A Wonderful Life på GameCube eller PS2.
Så, där har ni det. Mina topp 5 spelar spelade om en sjuk. Vad spelar du då du är sjuk? Eller spelar du inte alls? Lämna gärna en kommentar här nere och gilla gärna den här videon, för jag är sjuk och det är synd om mig. Om ni ursäktar mig så ska jag gå och spela lite Red Dead Redemption.